Sjalarna är ju 100% ull.
hade en också stickad ullsjal. Så ni ser att vi har en mängd olika sjalar att välja på. Utav de fyra designerna finns faktiskt här, och jag tänker be dem ställa sig längst fram på scenen så att vi får se vilka de är och tacka dem. Det är alltså Anette, Francina och Elise. Och jag tackar er i publiken som har stått och tittat. Och sen så vill jag tacka er modeller för att ni ställer upp år ut och år in. Och det är vi naturligtvis väldigt, väldigt tacksamma för. Så tack! Och nu kommer alltså manekängerna att gå med. Antikommonen kommer att ställa sig här på scenen och ge er en annorlunda musikupplevelse bestående av både traditionell och lite modernare form av joik. Den jojken heter Merarika, och det betyder havsriket. Man syftar väl säkert på ishavet och Atlanthaven på nordvästra sidan av Skandinavien. Ja, nu är det slut på